Nu, en gång igen. Då var det den snygga sekvensen borta. Ja. Är man nu då? Ja. Bra. Det var egentligen hjälmen. Ja, den tog inte där. Nej, så jag tog jag i mål då. Ja. Jag tror inte varit så jättehård då. Säger du det? Svider det? Du får igen. Ja. Då var det ansiktet då. Det var bra. Det var precis lagom. Du träffar masken. Jajamän! Hur långt vill du studsa? Du är trött, Erik? Va? Du är trött. Jag är mest glad över att jag lutar mig dit och får slå när han stöter mot armhålan. Nu tar jag din armhåla. Bra. Snyggt! Nu kommer en traktor tror jag här.